Tjena, välkomna tillbaka. Nu har vi ett riktigt jävla projekt att bita i. Det är en Targa 31 som inte kan ha varit polerad på jag vet inte hur många år. Men ägaren vill i alla fall ta tag i det här nu och få båten såld, få den i ny skick. Så kommer nog behöva våtslipa, få se hur grovt våtslipapper vi kommer behöva gå. Men ja, det här kommer ta några dagar, så häng med så visar vi hur vi gör. Så innan vi börjar våtslipa och polera då, så måste vi tvätta båten. Och till det så har vi vår båtborste, vi har boat cleaner och sen en tvätthink. Så det är bara att blanda ungefär 5-10% med boat cleaner och sen så går vi och borstar av båten med båtborsten och spolar av. Så när vi ska komma igång och tvätta båten då, så börjar vi alltid högst upp längst fram. Så nu uppe på flybridgen så borstar vi av den, spolar av den. Och sen så kör vi överbyggnaden vid fören, jobbar sig bakåt och sen sist friborden. På sådana här svåråtkomliga ställen så är det svårt att komma åt med båtborsten. Då kör vi med en sån här allround-borste. Och sen om det är riktigt tajta ställen, då kan du bara ta en mikrofiberduk så här och komma åt. Man kommer åt i alla små vrår. Nästa steg då, efter tvätten, så tejpar vi vattenlinjen med den här bredare tejpen, 36 mm tejp. Och sen så små detaljer med 4 mm tejpen. Typ här på relingslisten och på sådana ställen man inte vill få märken på. Nu då, tejpat, ska vi börja köra en testruta här då för att se vilken process vi ska använda. Jag hoppas att det går med bara köra med en sån här roterande maskin, dubbelsidig ull och vara en rubbing. Men jag bettar tyvärr på att vi kommer behöva våtslipa en del. Ja, nej, så roterande räckte ju verkligen inte bara, så att vi behöver gå på med lite våtslip nu. Så vi kör ett test här bredvid. Vi kör med våtslip. Sådär då, nu är vi klara med testet. Och det här med att bara köra roterande, det ser man, det blir inte alls bra. Och sen så körde vi 2000 våtslip här, roterande med rubbing och sen polish frioscillerande. Och sen här har vi kört med 1000 våtslip, sen 2000 roterande med rubbing och sen polish med frioscillerande då. Och ja, som sagt, den här ser man ju med roterande, det blir inte alls bra. 2000 blir bra, men är man petig som oss så är det lite grumlighet och oxid kvar. Och sen 1000 här då blir det riktigt jävla bra. Så vi fortsätter med den här processen då och börjar med våtslip 1000 och så kör vi. Sådär någonting då. Nu när våtslipen är färdig, då ska vi gå på med roterande maskin, ulltrissa och lite rubbing.
Sådär någonting då. Nu ska vi gå på akterspegeln lite. Här hade vi hoppats på att det skulle räcka med roterande, för vi har inte samma typ av tunga oxid med de här vita stänken förutom uppe vid linjerna. Jag gjorde en liten testruta här. Tyvärr så kommer vi behöva gå på med våtslip på grund av att vi får en grumligare yta desto längre ner vi kommer. Så att det man kan se här då, när man lyser, det är att ovankant så har vi en tydligare ljusbild. Och när vi jobbar oss neråt så blir den allt suddigare och suddigare. Så att det blir samma moment här. Våtslip, roterande och sen frioscillerande. Så nu har vi testat att gå på med våtslip här då. Och det vart ju ganska stor skillnad jämfört med när vi enbart körde roterande och frioscillerande. Så vi fortsätter med våtslip på hela akterspegeln. Där då, nu börjar vi snart bli klara med friborden. Så efter vi har kört med roterande så måste vi alltid städa upp, få bort polerrosorna när det är mörk gelcoat. Så då kör vi med våran polish. Där då, nu är vi snart klara. Nu gäller det bara att skydda ytan då. Så då kör vi med vårt vax. Och sen så lägger vi på med maskin. Och vi kör med en sån här slipmaskin. Bara för att vi har tillgång till den. Den väger lite, men det funkar precis lika bra att köra med en vanlig maskin. Så då lägger vi på en tunn yta på hela friborden. Låter vänta i ungefär 20-30 minuter. Sen är det bara att torka om. Så där då, nu har vaxet fått ligga på här i ungefär en halvtimme, så då är det bara att torka av. Då brukar vi köra med 2 dukar, så en för att grovtorka och en för att fintorka, så blir det toppenresultat direkt. Överbyggnaden här då, så har vi testpolerat, och det är ju därför det är så jävla viktigt med testpoleringen, för då har vi sett här att på det ljusgråa så räcker det att bara köra med roterande med rubbing och sen polish med frioscillerande. Men på den här boarden som vi kallar för, på kepsen, så behöver vi gå på med våtslip. Nu har vi ju då kört klart med roterande och rubbing. Så då går vi vidare på polish, på frioscillerande maskin och städar upp hologram. Sista kvar då, vaxning av överbyggnad. Så kör vi med vanliga frioscillerande maskinen, våran vaxtrissa och vårt vax. Och sen så har vi ju lite utrymmen som är svåra att komma åt, och då kör vi lite vax på en mikrofiberduk så här och går och duttar. Bra tips här då när man vaxar. Passa på att vaxa även glasrutorna, för vårt vax binder även på glas, vilket gör att det även funkar som en glasförsegling. Vaxet har legat på här i ungefär en halvtimme, så nu är det bara att torka av. Sådär, då var vi äntligen klara. Typ
Ja, jag tror det var 60 timmar det tog totalt. Hur tyckte du det gick? Jo, men jag tycker väl att det har gått bra. Det var ju kämpigt till och från. Men man får njuta när helheten är klar. Ja, så det är bara att njuta av resultatet.